för de gåvor som har samlats in. Tackar vi er för dig och ditt verk här på jorden. Tackar vi för att vara med i detta, Herre. Vi prisar dig för det. Amen. Nu ska jag läsa dagens predikotext. Och den är ifrån Stefanos tal, det sista talet här på jorden. Och han läser om, eller han talar om Mose och Josef. Så här låter det. Tiden närmade sig då Guds löfte till Abraham skulle uppfyllas och israeliterna blev ett stort och talrikt folk i Egypten. Men då uppsteg en ny kung på Egyptens tron, en som ingenting visste om Josef. Han gick fram med list mot vårt folk och förtryckte våra fäder och tvingade dem att sätta ut det nyfödda så att de inte skulle överleva. Och då föddes Mose, och han var ett sällsynt vackert barn. Under 3 månader sköttes han i sin fars hus. Sedan sattes han ut, men faraos dotter, hon tog upp honom och uppfostrade honom som sin egen son. Mose blev grundligt insatt i den egyptiska visdomen och uppträdde med kraft i både ord och i handling. Och när han var 40 år föddes den tanken hos honom att han skulle besöka sina bröder, israeliterna. När han då fick se hur en av dem blev misshandlad, då skyndade han sig till hans hjälp och gav honom upprättelse genom att slå ihjäl egyptien. Han trodde att hans bröder skulle förstå att Gud ville rädda dem genom honom. Men det gjorde de inte. Nästa dag kom han dit just som ett par av dem hade råkat i gräl. Han försökte försona dem och han sa: ni är ju bröder. Varför gör ni varandra illa? Men den som hade angripit sin landsman stötte undan Mose och sa: vem har satt dig till ledare och domare över oss? Tänker du döda mig som du dödade egyptiern igår? Vid de orden, då flydde Mose. Och han levde sedan som främling i Midjan, där han blev far till 2 söner. Och när 40 år hade gått visade sig en ängel för honom i öknen vid berget Sinai, i en brinnande törnbuske. Mose häpnade över synen och han gick fram för att se efter vad det var, och då hörde han Herrens röst. Ja, jag är dina fäders Gud, Abrahams, Isak och Jakobs Gud. Då darrade Mose. Han darrade av skräck och vågade inte se efter. Men Herren sa till honom: ta av dig dina skor, ty platsen där du står, den är helig. Det är en helig mark. Och jag har sett hur mitt folk har förtryckts i Egypten. Och jag har hört deras suckar. Och jag har stigit ner för att befria dem. Kom, jag ska sända dig till Egypten. Ligger där och pyr, valen som är gjorda
det som styr. Mitt i vardagsbruset ska vi ta beslut. Vem vill inte leva inifrån och ut? Följa sitt hjärta, sin längtan, pröva sin tillit och tro. Leva i barnslig förtröstan på att vägen är min som jag går. Öppna sig för tankar som kan sprida ljus, som kan skingra mörker i vart hem och hus. Låta sig förvandlas, tänka något nytt. Öppna sina sinnen när morgonen har gryt. Följa sitt hjärta, sin längtan, pröva sin tillit och tro. Leva i barnslig förtröstan på att vägen är min som jag sitt hjärta, följa sin längtan, pröva sin tillit, pröva sin tro. Följa sitt hjärta, sin längtan, pröva sin tillit och tro. Leva i barnslig förtröstan på att vägen är min som jag går. Följa sitt hjärta, sin längtan, pröva sin tillit och tro. Leva i barnslig förtröstan på att vägen är min som jag går. Den här duon vi har med oss idag, de har skrivit så många fina sånger, eftertänksamma, innehållsrika, och hjälper oss att kalibrera livet när det behöver kalibreras. För er som inte vet om det kan jag säga att en av dem har vi faktiskt med i vår stab här. Det är ju Roland som är sjukhuspastor och tillhör och gör det utifrån ett uppdrag från Smyna. Så det känns väldigt roligt att få ha dig också i den här rollen. Och Lars-Åke är lika välkommen, utan att du står på lönelistan här. Jag ska läsa ytterligare en kort text på samma ämne som Karina läste. Och då går vi fram till Hebreerbrevet som också summerar den andra delen av berättelsen, nämligen om Mose. Så här låter det, Hebreerbrevet 11:31. I tro höll Moses föräldrar sitt nyfödda barn gömt i 3 månader eftersom de såg att det var ett vackert barn, och det lät sig inte skrämmas av kungens påbud. I tro vägrade Moses som vuxen att låta sig kalla son till faraos dotter. Han ville hellre fara illa tillsammans med Guds folk än att ha kortvarig glädje av synden. Han såg fram emot lönen som väntade och räknade den smälek som Messias får utstå som en större rikedom
än Egyptens skatter. I tro lämnade han Egypten och fruktade inte kungens vrede utan höll ut därför att han liksom såg den osynlige. Det är ju en lång berättelse här som liksom går över i ett nytt kapitel kan man säga. Den första delen är den 15 kapitel långa berättelsen om Josef som här skarvar över till fortsättningen om Mose. Och den berättelsen om Josef är ju en som berättar just hur tron på en personlig Gud i livets alla omständigheter kan bära och bli till stor välsignelse, inte bara för den personen, utan för ett helt folk, ja för nationer. Nationer. Berättelsen om Mose som vi nu går in i, den handlar om en person som växer upp i ett samhälle ett antal generationer senare. Och det har redan på några generationer så har man glömt detta lärdomarna om Josef. Om Josefs välsignelse och liv. I centrum av den berättelsen är ju också förlåtelsen och försoningen som är källan till den stora välsignelsen. Den har man glömt. Och Mose ska nu växa upp i ett samhälle som glömt. Samtidigt som han har sina rötter i den berättelsen om Josef. Där har han sin andliga liksom hemvist och identitet. Han kommer så småningom att leva vid Egyptens hov, bli prins av Egypten och vara där på toppen liksom utav samhället, det egyptiska samhället, men ha sitt hjärta i slavfolket som nu har blivit förslavade i en minoritet som är föraktad. Tala om schizofreni. Med det som bakgrund tänker jag idag tala lite grann om vad det innebär för många av oss och för många, inte minst många unga, att växa upp i dagens Sverige eller i dagens västerland i en tid som, citat, ingenting vet om Josef. Eller åtminstone väldigt få har relation till den evangeliskt bärande berättelsen. Det är ju fler än vi tror som tror. Det skulle jag vilja säga. Men ändå är det helt klart att de som tror i relation till den här goda boken, de är i minoritet trots att den här goda boken har varit den bärande berättelsen i snart 1000 år i vår kultur. För många av oss, ja, för Mose så blir det en kamp att finna och bevara en bärande tro. Och det är det ju också för oss. Och vi tänker både i vårt eget livsperspektiv, vi tänker våra barn och våra barnbarn, generationer som kommer. Vi tänker på vi som växt upp i en församlingsmiljö, vi tänker på nya människor som kommer till tro i vår gemenskap. Hur ska tron både finnas och bevaras? För många av oss blir det här enormt närgånget. Vi har rötter i en varm, frikyrklig väckelsemylla och väckelserörelse. För många en källa till stor, stor tacksamhet. För andra en ryggsäck som ibland känns mer som en belastning än en tillgång. Mitt, hörni, en underbar tid i vår församling av försiktig men tydlig tillväxt och växande framtidstro, så behöver vi reflektera ibland över ett fortsatt tapp av unga människor, ett tapp av församlingens barn, av våra barn. Det behöver, vill jag nu noga säga, inte betyda att det är Guds förlorade barn, för Gud har ett större perspektiv än vad vi har. Men inte å andra sidan inte heller en sovkudde
för oss utan som en utmaning till oss och en påminnelse om vad det innebär att vara andliga föräldrar, att vara föräldrar i den här världen, bärare av tron som vårt viktigaste arv. Och då är min första punkt här att vi tron behöver föräldrar som inte har glömt. Föräldrar som fortfarande bär det här minnet. De heter Amram och Jokebed. De två slavföräldrarna som fick ta emot den här lilla barnet Mose. Jag får väl kommentera att det är ju lite besvärande den där lilla meningen om att eftersom de såg att det var ett vackert barn. Jag tror att några reagerade på det. Nu är det väldigt typiskt för föräldrar att just det barn man just fick är det vackraste som man någonsin har sett. Och det här det är nog delvis ett uttryck för att alla har ju det vackraste barnet, eller hur? Men det är också så att det i en översättning så står det inför Gud. Och då handlar det om, tror jag, att Gud faktiskt ger varje människa sitt stora värde. Och då kan vi lugnt säga att varenda människa inför Gud är det vackraste barnet som finns. Amen. De fick under stor press 3 månader på sig att vara ensamma med det här lilla barnet och gömma det i sin slavkoja eller vad det var för bostad de ägde. Och sedan kom de då under nästa period att få vara med att försöka fostra, vägleda, förbereda barnet för att överlämna det till hovet, till faraos dotter. För att en period förbereda det för att hamna på Nilens vatten med risk för översvämning, drunkning, påverkan av ett inflöde av dödens element. Och en period av förberedelse för att hamna under en annan Nilflod, en massiv påverkan utav ett, höll jag på att säga, ett samhälle av annan tro eller av massa påverkan till makt, fullkomlighet och maktlängtan och allt vad det nu kunde vara. Det fanns en stora syster också. Föräldrar har stor betydelse, stora syskon har stor betydelse. Hon skulle också ha en avgörande roll i Mose liv, inte bara nu utan faktiskt nästan ja, hela hans liv. Vi vet att det här barndomshemmet präglades starkt utav den tro som på den här tiden var unik i egentligen hela Mellanöstern, och det var att det var en monoteistisk tro. En tro på en Gud. En Gud som hade uppenbarat sig för fäderna Abraham, Isak och Jakob, personligen mött dem. Inte en Gud som var en av 10 olika gudsbilder liksom, som representerade krig, sexualitet, vad det nu var för någonting. Utan en personlig skapargud uppenbarad för fäderna Abraham, Isak, Jakob och Josef och så vidare. Det var den tro som bodde i den slavfolk som var unik faktiskt i den tiden. Det är den tro som en röd tråd genom hela Bibeln och kulminerar i en Jesus som var son till en annan Josef. Alla i den här berättelsen förhåller sig till den uppenbarade tron på en levande, personlig skapargud som dessutom är god och vill vår frälsning och försoning och räddning. Den Gud som hade presenterat sig för folkens stamfäder, den fanns alltså där i bilden. Hur det nu var i alla slavkojor, det vet vi inte. Förmodligen var det också en viss glömska, det talade vi om förra gången. Där också. Men i den här familjen är jag övertygad om att tron var väldigt stark och levande. De tillhörde Levi stam som skulle bli prästsläkten.
Och jag tror att de redan var i förberedelse, att det kom ju många ledare ur den här stammen i Israel och skulle så göra. Där var också, i ordagrant står det i Hebreerbrevet, att det var genom tron eller i tron som man gömde barnet. I tron som man satte ut det. I tron som man sände iväg det. Allt skedde alltså i tron. Och nu, ni som inte, det stod inte alla detaljer i den berättelsen, men hotet över det lilla barnet, alla gossebarn, var ju att de skulle kastas i Nilen. Det låg över dem och det var ett reellt hot, för där gick vakterna hela tiden runt och lyssnade, fanns det något litet barn att kasta i vattnet och dränka. Så det var nog inte bara bordsböner och aftonböner som pliktskyldigast viskades i den här situationen. För redan innan barnet lades i den lilla tätade vassbåten så bäddades det runt det här barnet med brinnande böner, förböner, att det skulle bli bevarat. Och det var både föräldrar, den nära släkten som visste om hemligheten och stora syster Miriam. Jag är övertygad om det. Och visst var det som för alla föräldrar en så stor oro kopplat med den stora glädjen över att ha fått det finaste barnet i hela världen. Kärleken och sorgen är ju två sidor. Kärleken och oron är två sidor av samma mynt. Men tro, att de ber i tro, det betyder också tillit. Alltså, man bad inte bara i ångest och förtvivlan och ropade gode Gud, det här kommer inte att gå bra ungefär. Utan det står i tro så satte man ut det lilla barnet. I tro gömde man undan barnet. Och låt oss be om att i de här frågorna som rör våra barn, som rör nästa generation, som rör de vi har ansvar för, bli fyllda av en stark tro och tillit. Att barnet är i Guds händer. Barnet vilar i Guds händer. Han har en plan för det. Och nu kommer lite små uppmaningar här. Jag tror att man kan inte överdriva vikten av att den första tiden, till och med spädbarnstiden, när man inte har någon annan kommunikation än skrik, ögonkontakt, kanske ett litet joller, att det är en atmosfär av kärlek, av villkorslös kärlek, kombinerad med tro, böner, tillit. Att inte vi skapar så att säga en orolig miljö för ett barn som kommer. Nu vet jag att omständigheterna kan vara så, att det blir så i alla fall. Men vi kan ändå få vara med och be om att vi ska få ha en miljö runt våra barn av tro och tillit. Att vi som församling ger stöd till er som föräldrar som har huvudansvaret. Att vi välkomnar och välsignar barnen, ger rum för dem, prioriterar dem i församlingen. Det är också oändligt viktigt. För föräldraskap är inte en privat fråga bara. Det är en gemenskapsfråga. Vi behöver varandra. Och församling och familj är två Guds stora delar av samma plan till välsignelse för världen. Låt barnvälsignelse i församlingen betyda mycket mer än en vacker ceremoni. Varje tillfälle när vi bär fram de små, låt det vara en helig stund när vi tar emot de vackraste barnen som finns i hela världen. För det är de allihopa. Att så in berättelsen, vittnesbördet om tron redan i den allra tidigaste åldern, det är både en rättighet för oss som föräldrar och församling och en skyldighet mot nästa generation. De som idag vill förbjuda föräldrars andliga påverkan på ett barn har aldrig förstått att barn utsätts för andlig påverkan från en massa håll. Att det är att sätta ut barnen på Nilen utan att täta korgen i botten. Då tränger det in underifrån, utifrån,
från alla möjliga felaktiga håll. Det som vill förstöra ett barns självtillit, självkänsla, trygghet och identitet som det man är, ett Guds barn. Det kan vi få bekräfta med trons berättelse i våra liv, med våra handlingar och när vi kan kommunicera med våra ord. Och jag tror att utan att skapa ångest hos oss så behöver vi väcka liv i de andliga samtalen i våra hem. I våra sällskap, när vi bjuder hem varann. Det är fantastiskt viktigt och underbar känsla. Man har gått hem från en gemenskap och känner det där var meningsfullt. Om det inte börjar med bön så låt det sluta med bön. Låt samtalen leda också in på det som är det viktigaste. Utan att vi blir överandliga. Vi får ha hur kul som helst. Och ändå är det självt naturligt att be och välsigna varandra. Och att barn som växer upp ser att föräldrar gör det. Men påverkan på barn får aldrig ske utan respekt för att barnet är en egen individ. Blir man tvångsmatad med någonting så finns risken att man aldrig vill äta av den maten. Jag äter aldrig kaviar. Och inte majonnäs heller. Det beror på min bror. Jag ska bespara er hans namn, men det börjar på J och slutar på Örgen. Han satte kaviar på fingret så här och så stack han fram fingret bakom mig och sa han, Urban! Så åkte det rätt in i munnen. Jag tror att han en gång tog tandkrämstuben och tryckte in majonnäs i den också. Så när jag skulle borsta tänder. Ni kan få telefonnummer till honom sen efter mötet. Barn ska respekteras. När det gäller de här viktigare frågorna så är det viktigt att inte tvångsmata våra barn med det som ska ges och tas emot av ett öppet och villigt och frivilligt hjärta. Vi tillhör en teologisk tradition som inte döper barn förrän de själva har tagit ett beslut och bekräftar det. Och jag vill inte på något sätt idag ägna tid åt att tala orespektfullt om andras övertygelse i den här frågan. Man kan se det på lite olika sätt. Men jag tror det är en styrka i att det är ett uttryck för vi tror att Gud redan finns där och har ett försprång i barnets liv. Och när tiden kommer att själv ta beslut, då är bekräftelsen i dopet en stor välsignelse. Barn ska inte heller överbeskyddas. Och nu kommer jag in på min andra punkt. Tron behöver föräldrar som vet att barnen är ett lån. Det slår mig när jag läser den här berättelsen att perioden av beskyddande här blir så kort. 3 månader är det som man fick ha fokus på. Ingen får komma in, ingen får veta. Här är det bara vi, det här ögonblicket. Viktig också en sån där tid när den första ögonkontakten och relationerna, uppmärksamheten och kontakten mellan föräldrar och barn och anknytningen och vad nu psykologerna talar om. Men vi håller inte hela vårt liv och sysslar med anknytning till våra barn. Då blir det inte anknytning utan knytning. Vi binder våra barn till oss själva. Och det är inte sunt. Även när det gäller att gömma i rädsla så är det inte i rädsla utan i tro. Låt dem lät sig inte skrämmas av kungens påbud. De visste att det här barnet ligger i Guds händer ännu mer än det ligger i våra händer. Och det är en underbar trygghet att veta det. I vad som än händer så det barn som Gud har gett oss det är också Guds barn och vilar och ligger i hans händer. Och de har också fått en aning om att Gud har en plan för det här barnet. Det är så spännande att se att det som händer när man sätter ut barnet, känns inte som en desperat handling utan som en genomtänkt konstruktion av en liten korg som de tätar i botten och så skickar de en spejare, en stora syster. Perfekt, ingen känner sig hotad av Miriam när hon står någonstans i
längst in i, ja, i vassruggen, inte där det är vatten, men står där och väntar på vad som ska hända. Och platsen, den kanske också var förberedd framförallt av Gud, men också ingiven i deras hjärta. När det 3 månader har gått så vågar man faktiskt en stor risk. Tro är faktiskt alltid risk. Det gäller också i våra föräldraskap. Det kommer stunder där man på olika sätt måste våga säga och jag släppa iväg, lämna iväg. Och jag återkommer lite mer till det om en liten stund. När föräldrarna får tillbaka i den här fantastiska berättelsen om hur barnet ligger där i korgen på Nilen eller i vassruggen och faraos dotter kommer ut, prinsessan kommer ut med sitt hov och hon säger, måste vara någon av de hebreiska barnen. Och hon fick hjärta för det. Och då vill jag säga än en gång det vi har sagt så många gånger. Tänk vad medmänsklighet kan betyda i en hård och kall värld. Och det finns medmänsklighet på fler håll än vad vi tror. Och låt oss uppmuntra och tacka Gud för den medmänskligheten som hon visar i det här sällskapet. Men, och det blir den här otroliga historien om att Miriam springer fram och säger, jag kan skaffa en hebreisk amma som ammar barnet och, åt dig om du vill. Jag gör det. Och så går hon och hämtar inte en amma utan en mamma. Och så får mamman tillbaka barnet. Och det verkar som att det blir en ganska lång period det här. Och till och med hörni, så får hon föräldrapenning. Egyptens hov betalar för föräldrauppgiften. Och den uppgiften är så viktig så den är världens land faktiskt. Den ska att vara förälder. Det är ett väldigt fint uppdrag. Och det är värt att värderas och det gjorde hon den här kvinnan. Och därför kanske det ska sträckas över några fler år. Vi tänker oss amning som en kort period. Men det kan mycket väl vara så att det fanns en kontakt med barndomshemmet under ett antal år. Jag har för mig att jag har läst det här i några som har djupdykt i den här texten mer än jag. Det alla vill säga att under hela den perioden man fick ha barnet hos sig men man visste varje dag att barnet är ett lån. Barnet är ett lån. Och det måste varje förälder lära sig. Barnet är ett lån. Vi lånar det. Det är inte vår egendom. Utan det är en gåva vi har fått för en tid i våra händer. Barnet tillhör inte heller faraos dotter. Det tillhör Gud. Det är en riktig rysare att tänka sig att en dag ska de ta sin lille pojke oavsett om han är 5 år eller han är 11 år eller han är bara några år och tåga upp till faraos hov och överlämna barnet i prinsessans händer. Dessutom utifrån den tro som bodde i deras hjärtan. Det var en varm troende judisk familj, tror på Abrahams och Isaks och Jakobs Gud. Och nu skulle det bli Osiris och Ra och allt vad de hette. De myriaderna av Egyptens gudar och värderingar och så vidare som de hade sett dessutom väldigt mycket elände utav. Värderingar som fick kung en farao att döma alla spädbarn till döden eller pojkar till döden. De skulle lämna in honom i lejonkulan. Då står det så här, Stefanos säger ju det, Carina läste. Och Mose blev grundligt insatt i den egyptiska visdomen och uppträdde med kraft i både ord och handling. Gode Gud, förbarma dig, tänker jag, om utifrån ett föräldraperspektiv. Vad är det för någonting han får lära sig? Vad är det för kunskap? Och vad är det för någonting han nu uppträder med? Kanske hade han var ju förmodligen en stor kändis i samhället. Sågs kanske på stora fester och tillställningar. Kanske framträdde han. Och där kanske någonstans fanns det ett föräldraöra, ett syskon som lyssnade. Vad är det för någonting? Vad händer i Mose liv?
Föräldraskap är inte att låsa in sina barn utan att hjälpa dem att packa för en resa. Den resan ni sjöng om i början, det oskrivna bladet. Vi ska hjälpa dem att packa. Observera, vi ska inte packa allting åt dem och stoppa ner allt vår bråte i våra stackars barns ryggsäckar. Men vi ska packa ner det viktigaste. Vi ska sända med dem kärlek. Vi ska sända med dem tron. Vi ska sända med vår berättelse, vårt vittnesbörd om vad Gud betyder i våra liv. Vi ska sända med dem våra böner. Och så kan vi skicka med någon slant också. Eller någonting annat. Absolut. Men de ska också vara med och lära sig packa sin egen ryggsäck. De är inte förlängningen av våra liv, våra barn. De är inte nästa generation av slavfolket. Han hade en helt annan uppgift, en helt annan kallelse, ett helt annat liv. Och till och med, hörni, Egyptens hov är inte bara negativt. Jag lyckades hitta en predikan av Thomas om det här för några år sedan, Sjödin. När han hade tittat fram, allt vad man fick lära sig i Egyptens hov var faktiskt inte dåligt. Matematik, geometri, astronomi, det var massa saker som var god kunskap och som vi i hela världen har fått glädje av utifrån den egyptiska kulturen. Men det ska läggas till, där fanns också sånt, precis som i vårt samhälle idag. Åh, gode Gud, hur ska jag hinna i färdigt här? Men jag har några saker till jag skulle vilja dela. Men den utrustning i ryggsäcken, höll jag på att säga, för varje människa, så vill också Gud vara med och utrusta varje människas liv. Och den utrustningen sker på tre sätt. Den kommer från början med när han är med och formar varje människas liv. Gud är ju skapare, inte bara vid jordens begynnelse, utan när varje liv föds, varje människa. Och därför har vi med oss naturliga gåvor, skapelsegivna gåvor som vi ska tacka Gud för. För det andra så är Gud med och utrustar oss genom livets erfarenheter. När vi med hela historien om Mose fattar ju vi hur Gud med sin försyn låter honom få den här utbildningen vid faraos hov. Och lyssna nu. Det är inte bara av det goda som vi ska lära oss. Vi ska också lära oss utav mötet med det onda, frestelse, prövningar, till och med så som vi faller för och misslyckas med. Så lär vi oss att slipa som människor till att kunna välja och att kunna välja bort och välja. Och gör vi det dessutom i gemenskap med Gud så blir det riktigt bra till slut. Det sista Gud utrustar oss med, det är ju genom utrustande mötet med honom själv och med den helige ande. Det som sker i försoning och frälsning, i andeuppfyllelse, när han ger oss sina gåvor och så vidare. Guds möten som lägger ner ny underbar packning på vår livsresa. För de är aldrig till för att vi tillfälligt ska få en kick. Det är alltid fråga om utrustning för våra liv och för vår tjänst. Redan när jag var i högstadiet, jag gick i en Stockholmsförort där jag för övrigt ser en i publiken här som växte upp i samma. Hej Juno. Vi är från Huddinge, eller uppvuxna i Huddinge båda två. Där var jag den enda troende i den stora klassen. När jag kom från Dalarna var vi fler troende. Men när jag kom till Huddinge, jag vet knappt om det var någon ens i hela skolan, Källbringsskolan. Det var det säkert. Men de var väl som jag, de låg lågt. För det var inte något man gick omkring. Och det tog mig 4 år och en Jesusrörelse från USA innan jag kunde sätta på mig en liten knapp i gymnasiet där det stod och talade om att jag trodde på Gud. Men det var flera år där jag gick höll en ganska låg flagg. Det var väldigt fina lärare, men de var mycket influerade av den då pågående snabba avkristningen av skolan. Och materialismen i vänster- eller högertappning,
präglade världsbilden och vetenskapen ställdes mot tron och utsågs alltid som segrare i kampen mellan tro och vetande. Det var de där åren i mitt liv. Det var tufft för min tro. Den fick många törnar. Det fanns ögonblick när jag kände att det var som en fallucka och jag bara föll igenom. Men jag landade inte i någon kall källare eller inte på Nilens botten, utan jag fångades på något sätt upp av Gud. Och det var under den här tiden, högstadiegymnasietiden, som jag också fick ta mina första stapplande steg i någon typ av andligt ledarskap. Bitvis alldeles för tidigt, alldeles för brådmoget och bitvis väldigt misslyckat. Men det blev lite, kanske något av det till slut. Eller också blir det det. Jag vill också säga att jag gick in i den här tiden med ett dop och ett andedop i ryggen. Erfarenheten av Guds möte med den helige ande, det bar mig fastän jag ibland tyckte det var väldigt långt bort. Och jag gick ut ur den här tiden med en kallelseupplevelse som liksom ramade in den här perioden i mitt liv. Tron behöver alltså föräldrar som inte har glömt. Tron behöver också tid att växa. Tid att växa. Vi kan konstatera att i många år såg det ut som Egypten skulle segra i Mose liv. Som den omgivande kulturen tog över allt utrymme i hans liv och barnatron verkar död. Men det är den inte. Möjligtvis är den sovande. Kanske har den varit ganska levande av och till under hela den där 40-åriga perioden vid Egyptens hov, hur lång den nu var. Mose börjar i alla fall mitt i det vi kallar för medelåldern plötsligt bli väldigt intresserad av sina andliga rötter. Sina rötter. Vem är jag egentligen? Och han var inte egyptier. Han tillhörde ett annat folk med en annan bild av Gud än Egyptens alla gudar. Stefanos säger att den dagen han gick ut vid den där dramatiska händelsen när han förgår sig och slår egyptiern så att han avlider, då trodde han att Israels barn, folk skulle förstå att Gud ville använda honom för att befria folket. Så det hade börjat växa någon slags kallelsemedvetenhet också där på kalljorden. Men hans tillvägagångssätt när han går ut för att möta sitt folk, den är omoget och dåligt tajmat och leder till en katastrof. Han är övertänd och i vreden över att en egyptier slår en av hans landsmän förgår han sig och slår honom så att han dör. Och när han då tror att han ska bli mottagen av sina bröder så blir han istället avvisad. Han hittar inte sin plats ibland Guds folk. Han hittar inte längre sin plats vid Egyptens hov och han flyr. Och han blir fåraherde åt sin svärfar i 40 år står det och vandrar ensam i öknen i dagar och nätter i en av världens mest ensamma öknar. Jag tror att det finns många i Sverige idag som befinner sig i den här situationen. En del kallar vi för Guds barnbarn. En del har gjort ett andligt uppvaknande och kan inte längre känna sig hemma i ett gudsförnekande eller gudsförminskande samhälle. Man längtar efter en helhet, en andligt liv. Man längtar efter att få leva helt och fullt, inte förkrympt. Men när man närmar sig kyrkan så går det snett. Ja, jag vill tala varsamt nu, men jag måste få beröra detta. Man kanske kommer övertänd och överlycklig över att ha funnit en ny funnen tro och finner en ljum kyrka
och man hittar inte sin plats där. Men det kan vara precis tvärtom också. Man kommer med försiktiga, trevande steg och möter en övertänd styrka med händerna i luften hela tiden. Man kanske längtar efter gemenskap, men får aktiviteter. Man kanske vill få ställa frågor, men man får inga svar eller färdigfabricerade svar på internet. Jag är inte här. Jag vet att det finns så mycket skuldbeläggande i de här frågorna, och det är den sista jag vill göra. Jag vill tvärtom bara säga, det finns nåd och förbarmande. Det går så här ibland, och det gjorde det här för Mose också när han närmar sig. Och det kan ligga, det är väldigt komplicerade processer, men det finns en tendens till att vi skulle behöva rannsaka våra liv över oförmågan att ta emot de återvändande, att finna dem, att på vara lyhörda för den helige ande, så att vi kan möta var och en på det sättet, på den nivå som den personen skulle behöva mötas. Det gäller de som en gång var med i gemenskapen och inte tittar tillbaka. Men det kan också gälla de som vi aldrig har sett, men som har fått den här resan och den här längtan i det sekulära sammanhanget där de finns. Men glöm framförallt inte att Gud jobbar med långa processer. Vi har bråttom. Vi vill ha resultat på det här året. Vi vill se frukt av verksamheten omedelbart. Vi vill ha mätbara resultat. Gud jobbar över tid. Gud jobbar över tid. Det betyder inte att det inte kan komma just den tiden när det händer. Och den kan vara nära, men ibland så är det lång tid som går. Och här går det 10 år, 20 år, 30 år, 40 år. När tiden rullar i takt med det omgivande samhället. Det kan vara årtionden med en malande längtan som folk går och bär på, utan att det blir något initiativ. Utan att det blir något initiativ. Det kan vara tider i ett andligt utanförskap. Men hörni, plötsligt händer det. Plötsligt händer det. För tron behöver en plats att hända. Och det är min sista lilla tanke. I den här storslagna berättelsen finns en plats som är viktigare än någon annan för trons återkomst. Både i Mose liv, i hans folks liv och för oss också idag. Och det är den mest osannolika platsen man kan tänka sig. Det är en plats där det växer en törnbuske. Ett oansenligt torrt och otillgängligt stycke liv där i öknen. Törnen i Bibeln är en symbol för människans misslyckande. Det står när vi faller i Mosebok, första Mosebok 3, att marken ska växa törne och tistel där ni går. Och när Jesus dör för våra synder, då hängs en törnekrona på hans huvud. Det är symbolen för all smärta och skam och synd och felsteg och misslyckanden. Vi gör som föräldrar eller som barn eller som barnbarn eller som far- och morföräldrar, som människor, som fastrar och mostrar, ensamstående, vad vi nu är för någonting. Så finns det en plats där Gud kan uppenbara sig, och den kan vara den mest oväntade platsen. Vet du vad törnbusken symboliserar för väldigt många människor? Just det mänskliga livets tomhet, svaghet, torka, längtan, allt det där som vi tror är hinder är möjligheter för Gud. För plötsligt händer det. Då faller elden ner och tänder den där busken. Och det står ju att Mose, han var inte så intresserad av elden först. Han ville se busken som brann utan att brinna upp.
Jag tror att han är på väg till sig själv. I sin ensamhet och i sin torka. Så är han där på väg. Och kanske där, när han plötsligt får reda på att det är Gud han möter, så förstår han att Gud kan ta plats i en gammal törnbuske, i en förtorkad människa vars andliga liv har torkat, vars källsprång har kanske nästan försvunnit. Så kan Guds eld komma och börja brinna. Och kanske just där kan det börja brinna som allra mest. Du som är här idag och känner dig som en torr buske. Guds eld, Guds ande, Guds närvaro. Abraham och Isaks och Jakobs Gud var i elden. Den levande guden, han kan komma till ditt liv. Tron, busken kan också vara bilden. Och det är många bibeltolkare genom åren, särskilt de gamla goa fäderna som sa: det är församlingen, den bristfälliga, enkla, ibland taggiga och torra. Den församling som har blivit så många gånger utdömd. Den kyrka som har blivit kallad dödförklarad så många gånger. Men när det är som torrast så kommer Guds ande och tänder elden på nytt igen. Och när den elden har kommit, då är det som att alla de här åren, allt som har gått, får sin mening. Och plötsligt så är Mose ett redskap för en mäktig våg utav andlig förnyelse i ett helt nation. Och så småningom ett redskap för världens frälsning. Det kan ske med gamla församlingar. Hundraåringar. Som vi snart blir. Det kan ske med församlingar som du kanske kritiserar och föraktar eller talar illa om. Var försiktig med det, ska jag bara säga. Du vet inte vilken buske som börjar brinna nästa gång. Men jag ber att det ska vara vår buske. Det ska vara vi, att det ska vara jag. Amen. Herre, jag tackar dig för att vi i en hård och svår tid kan få vara med. Kan få vara med och se hur den levande tron börjar brinna i våra hjärtan. Utan att vi bränner upp. Utan att vi blir utbrända. Tack att du kan bevara oss från vare sig torka eller övertändhet och fanatism. Utan låt oss få brinna så som du vill att vi ska brinna. Herre, jag ber dig. Jag ber också för dem som är på sparlåga. Att det ska skruva lite på kranen så att det får brinna ännu mer i våra hjärtan, i vår tid. Amen, amen, amen.